Men jag knackade som fan. Alltså jag ska inte ljuga. Alltså nej men hela ni var så Ahmed, vi ser. Sen också om jag ska veta, det är inte lätt att vara flummare i Sverige. Alltså. Men när jag verkligen kom till den punkten, jag var bara typ så okej, nu det räcker typ så här, jag måste lägga ner den här skiten. Det var förra året, jag bodde i Malmö. Och när jag bodde i Malmö, jag rökte så mycket att när jag skulle flytta därifrån, min langare började gråta. Alltså inte snyfta utan så här verkligen ful så här. Han sa, men du kommer tillbaks, eller hur? Jag sa, nej, jag bor inte här. Han bara, men jag har köpt ett hus. Så, vad ska jag säga? Men jag är glad att jag slutade, för det är, typ så här, det är svårt att ha karaktär när du är konstant bäng. Alltså, typ så här, det är svårt att vara principfast. Och jag märkte att jag kommer aldrig glömma bort, det var en polare till mig från ingenstans länge ut. Han bara, Ahmed, ska vi inte gå hem till mig och röka lite DMT? Jag var så här, va? Är du dum? Varför då? Är du sjuk i huvudet? Han bara, det blir kul. Jag bara, okej. För sa du inte det från början? Men vi går hem till min polare, vi sitter där, chillar. Han tänder den här skiten. Och jag tar två blås från det här. Och jag fucking teleporteras till en annan galax, en annan universum. Kommer tillbaks, gör en bakåtvolt. Och jag får fucking panik. Och jag sitter där, för hans väggar börjar smälta. Jag kollar på min polare, jag bara, ej bror, det här är knas. Han bara, vad händer? Jag bara, mannen, dina väggar smälter. Han bara, det är lugnt. Jag bara, nej mannen, din hyresvärd kommer bli fett lackad. Alltså... Inte okej.